Insta Stories vecka 37, och i torsdags så frågade jag er vilket land som inte har krav på vinterdäck. Och det är faktiskt det landet som befinner mig i nu. Frankrike har inget krav på vinterdäck. Och det här ska du känna till, för att ska du bila i Europa så gäller lokala regler. Så att exempelvis i Polen så får man inte använda dubbdäck. Okej? Så då kan du inte bila under vintern om du har dubbdäck. Och det här är någonting som absolut kan komma på teoriprovet. My Gallery XO kunde i alla fall svaret på den här frågan. Bra jobbat! God morgon hörni, nu är jag tillbaka ifrån Frankrike och det är dags för nya frågor. Och idag undrar jag så här: vilken längd måste barn ha uppnått för att få åka bil utan något bilbarnsskydd alls på en plats där krockkudden är avaktiverad? På den första frågan igår så undrade jag när ett barn kan sitta i en bil utan bilbarnsskydd alls på en plats där krockkudden är avaktiverad. Och det är ju när barnet når en längd på 135 cm. Jättemånga av er svarade 140, men det är när krockkudden är aktiverad. Okej, okay? Så ni måste göra skillnad den här mellan 135 och 140 cm. Dennis kunde svaret på den här frågan. På den andra frågan så undrade jag vilket godkännande en bilbarnstol helst ska ha när ni köper den. Och det är ju ett godkännande som heter e-godkännande. Eller att stolen ska vara e-godkänd. Alva kunde svaret på den frågan. På den andra frågan så undrade jag upp till vilken ålder barn måste sitta i en bakåtvänd bilbarnsstol. Och det är upp till att barnet är 4 år eller tills de har vuxit ur bilbarnsstolen, vilket Malake kunde svara på. Bra jobbat! Okej hörni, nu ska vi lära oss lite om reaktionssträcka och bromssträcka som tillsammans blir stoppsträcka. Okej? Reaktionssträckan, det är ju sträckan du färdas från att du har upptäckt en fara tills att du börjar bromsa. Så säg att du kör i 90 km i timmen. Hur lång är din reaktionssträcka då? Alltså du kör i 90 km i timmen. Hur lång är då din reaktionssträcka? Därefter så vill jag veta vad bromssträckan är om du även här kör i 90 km i timmen. Alltså vad är din bromssträcka om du kör i 90 km i timmen? Imorgon så kommer jag att som vanligt visa vem som har svarat rätt, men även visa hur man räknar ut allt det här ifall du inte skulle veta det redan nu. God morgon hörni, på den första frågan igår så undrade jag hur lång din reaktionssträcka är om du körde 90 km i timmen. Och reaktionssträckan, det är ju sträckan du färdas från att du har upptäckt en fara tills att du har börjat reagera, alltså antagligen bromsa. Så, och svaret är ju 27 meter, och det räknar du ut genom att ta bort den sista siffran i hastigheten och multiplicera det med 3. Så kör du i 90 km i timmen, då tar du alltså 9 gånger 3, vilket blir 27. Och därför är 27 rätt svar på den första frågan igår. Erika kunde svaret på den här frågan. Grymt bra jobbat. 4. Så att bromssträckan när man kör i 90 km i timmen blir alltså 32,4 meter, vilket Sara kunde svara på. Bra jobbat! Så nu vet du hur man räknar ut reaktionssträckan och bromssträckan. Summan utav de två, det blir alltså stoppsträckan. Och stoppsträckan, det är ju alltså sträckan du färdas från att du har börjat reagera tills att bilen står helt stilla. Så att i 90 km i timmen så fick vi först 27 meter på reaktionssträckan. Och sen fick ju vi 32,4 meter på bromssträckan. Så 27 plus 32,4, det blir ju 59,4. Så stoppsträckan är alltså 59,4 meter om du kör i 90 km i timmen. Och det här ska du kunna på teorin där du får använda en miniräknare. Hörrni, det här var alla stories under vecka 37. Tack för den här veckan, så syns vi under nästa vecka. Nu får ni ha en helt fantastisk helg. Hej då!